Ja, Erik, en lång försäsong är till ända. För dig så blev det en ganska annorlunda uppladdning inför elitserien med tanke på den skada som du har fightats emot ett tag. Och nu äntligen tillbaka på isen och fick spela 90 minuter bandy. Hur kul var det först och främst? Ja, men jättekul såklart. Det har man längtat efter. Det har varit många timmar utanför isen. Så ja, men roligt. Och sen att vi kunde göra den uppryckningen som vi gör ändå efter paus. Jag tycker första är väl inte så bra. Även om vi är nöjda med det defensiva så sätter vi väl inte riktigt vårt offensiva spel. Och Vänersborg gör det bra såklart. Men det är skönt att vara tillbaka. 1-1 i paus då. De gör ett hörnmål, ni gör ett hörnmål. Det skapas inte jättemycket klara målchanser. Så det var sån inför den andra veckan då. För då får ni en pangstart i andra. Ja, men precis. Nej, men det kändes väl som att vi kanske inte var helt påkopplade. Det var lite halvlojt och gick in i situationerna inte helhjärtat, så det blev lätt att de fick tag i oss och kunde smälla på lite och så där och så det var väl mer att komma upp i nivå och försöka ha lite mer kontroll på vårt egna spel och komma i lite mer nivåer som jag tycker vi gjorde i andra. Ni rycker ifrån där till 4-1 och det känns som att ni dödar matchen där och sen har ni full kontroll fram till mål. Berätta lite om sista halvan av den andra halvleken då, hur upplevde du den matchen? Ja, nej, men jag tycker väl att som du säger, vi har full kontroll. Vi får lite bättre snurr och kanske lite bättre lugn i vårt spel och blandar våra omställningar med att hålla i bollen lite mer och kanske hota dem lite så att vi får jobba lite så. Jag tycker väl de hade inte så mycket boll och deras anfall blev ganska korta, så det blev ganska behagligt för oss att spela avslutet, även om vi inte bara spelar av utan vi försöker ändå få till bra grejer. Du fick peta in en boll där, bortsett från målet då, hur känns det i knät och sådär inför elitserien? Ja, nej, men knät känns bra. Det är väl mer att man känner väl att man saknar flåset och situationerna lite så. Och det var ändå skönt. Jag fick nog lite mer speltid än vad jag kanske var värd så, om man tittar på prestation. Men, men det kändes ändå skönt och jag kände väl att andra halvlek kändes betydligt bättre än första. Där var jag lite jag ville vara sugen och ville komma in i situationer och sådär. Så ja, nej, men godkänt ändå. Avslutningsvis, premiär om en vecka då hemma i Spåbank Lidköping Arena. Hur sugen blir man på att få kliva ut där nu då? Ja, nej, men jättekul. Ja, nej, men hemmastöd och elitseriepremiär, det kan inte bli så mycket bättre. Tack för idag.